Det är jättekul att du är här med mig idag. Idag jag kan säga varmt välkommen ska du vara på Couch Polyglot. Det Couch Polyglot. Couch Polyglot. Jag älskar språk, men jag älskar lära mig språk utan stress. Därför Couch Polyglot. Okej. Det är också inte viktigt om du säger allt perfekt. Eller hur? Du kan göra fel. Det är normalt, jag tänker. Bra mindset. Direkt. Superhärligt ju. Och Så- vad roligt att jag får vara här, Laura. Tusen tack för det. Jag är jätteimponerad över din YouTube-kanal. Jag är Åh, jätteimponerad över hur bra du pratar svenska just nu. Du skrev ju till mig för, när jag precis hade släppt min podcast Lätt svenska med Oscar, så skrev du till mig och sa att du liksom lyssnar på den. Och så sa du, men jag kan inte prata än. Och nu har det gått nästan ingen tid, det har gått några månader och du pratar redan jag kan flytande Nå, svenska. nej, jag kan prata lite, men jag måste säga jag pratar jättebra på tyska. Och jag tänker att det är enkelt för mig att förstå svenska. Jag hade en gång en lektion på italki också. Det hjälper mycket. Jag vill, how to say continue? Fortsätta. Fortsätta. Jag vill fortsätta att lära mig svenska på italki. Det är jättebra. Jag tänker att du lär dig japanska på italki, eller hur? Ja, jag har tagit en lektion på italki. Och sen har jag har inte hunnit. I haven't had the time. Ja, Men det var otroligt häftigt och liksom ansträngande. Engaging for the mind, basically. ja. Incredibly, I felt drained for the rest of the day. It was just half an hour and I felt completely drained. So I Ja, haven't had the time to do it again. Japanese, as it turns out, is very different from Swedish and English. jag tänker att det är jättesvårt. Jag vill också fråga dig varför du lär dig japanska. Hur lär du dig japanska också? Vill du att jag svarar på svenska? Ja. Jag började för 3 år sedan, tror jag, ungefär. Och jag har inget jättebra svar på varför jag började. Men jag hittade en hemsida där man kunde lära sig hiragana, som är ett av alfabeten. De har 3. Hiragana, katakana och kanji. Och kanji är ju liksom kinesiska, Chinese symbols. Det finns tusentals, thousands of them. Och hiragana gick snabbt. Det gick på några dagar bara så kunde jag ett nytt alfabet. Och jag tyckte det var det Det var är väldigt roligt. häftigt. Ja, enormt sådär. Och nu kunde jag plötsligt läsa lite som stod. Wow. Du vet, om jag går och shoppar till exempel, då står det ju ganska ofta på japanska. Kunde jag liksom berätta för mina kompisar. Ja, där står det tonfisk, tuna, till exempel. Och de tyckte så här, wow. Och sen så har jag bara fortsatt och sen, jag älskar ju också Japan, får man ju lov att säga. Jag älskar det från start, från början. Vuxit upp med japanska tv-spel, framförallt japansk musik. Jag vill också fråga på tv-spel, för jag vet att du spelar tv-spel. Och jag till exempel älskar också tv-spel. Och jag använder till exempel tv-spel för att lära mig italienska. För just nu jag kan italienska, men när jag började italienska, jag kunna förstå allt, för jag pratar på spanska. Det är för mig jätte lätt att förstå italienska. Och jag har spelat på tv-spel på italienska. Det hjälper också. Du har spelat en tv-spel på japanska till exempel. Ja, verkligen. Och det är ju så bra med tv-spel för att det är så mycket repetition. Väldigt mycket repetition hela tiden, samma sak. Pick up an item.
Och sådana saker. Det känns som att det är så jag har lärt mig engelska till exempel. Det är liksom inte att jag har gått i skolan och plötsligt gjorde ett jättehopp och blev flytande i engelska, utan det är ju genom exposure hela tiden liksom, till det här språket. Ja. Och Japan har en enormt stark gammal spelkultur liksom, och speltradition som vi i västvärlden bara kan ta del av liksom, genom översättningar, translations. Och om vi inte lär oss språket. Och det där har jag tänkt på också, att det måste ju innebära att det finns enormt mycket som vi kan ta del av om vi orkar lära oss språket. Och vi orkar i form av böcker och i form av filmer och deras populärkultur liksom. Men absolut, spel är ett jättebra sätt att lära sig igenom. Och jag har massa rekommendationer. Jag får börja prata, det kan jag inte göra i lätt svenska med Oscar, inser jag. För där vill man ju lära sig svenska. Du är måste... du från Spanien från början, Laura? Ja, jag är från Barcelona. Okej. Och... Det är mitt favoritlag i spansk fotboll. Ja. Cool. Jag är från Barcelona, men jag var i Tyskland 10 år. Okay. Och jag älskar språk, och jag har också lärt mig ryska. Och jag har provat spela tv-spel på ryska, men det var för svårt. Okej. Det hade inte fungerat. Ja. Och svenska finns det väldigt få spel som är översatta till. Det finns inte, eller inte? Ganska få, nästan inga sådär som är bra översättningar. Very few translated games into Swedish, unfortunately. Men hur många språk pratar du, Laura? Hur kan jag säga? Till exempel ryska, jag pratar inte så bra. Men jag kan säga, okej, jag pratar lite ryska. Jag kan prata bättre än nu på svenska. På ryska, det är bättre för jag har lärt mig ryska 7-8 år. Okej. Jag pratar också katalanska och spanska, engelska, franska, tyska jättebra, italienska. Jag har börjat med coronapandemi. Okej. Jag pratar inte så bra, men jag kan prata, för det är enkelt för mig. Det är, how to say similar? Hur kan jag säga similar? Similar. Liknande. Det är liknande med spanska och katalanska och franska. Ja. Och du, det är ju otroligt imponerande. Och hur länge har du lärt dig svenska? Det är en svår fråga, jag tänker mig. För jag vet inte precis. Jag tänker kanske 3-4 månader. Men jag har... Och så sitter du här och pratar hela intervjun hittills på svenska. Det är ju galet. Men crazy. I'm crazy. För jag lyssnar varje dag på din podcast, och jag har 3 böcker på svenska, och jag har tittat på serien. Jag vet inte om du känner det, men det finns en serie som heter Hitta hem. Okay. Det är på kanalen Hej Hej Sverige. Det är lätt svenska också. Det är en serie, jättebra serie. Jag kan förstå mycket, och det finns också undertexter. Och det är jättebra, det hjälper mycket. Så jag vill säga att det är inte, hur kan jag säga? Jag är inte så intelligent. Det är bara att jag lär mig alltid. I'm crazy. I'm like obsessed with how can I say that? I get obsessed with a language, and then I just do it all the time. Just learn this language. Du har bra vanor, good habits. eller så. Ja.
Jag vet inte, jag vill kanske bo i Sverige, jag vet inte, men jag vet inte, jag har sagt att jag har en vän i Sverige och det är jätteintressant för mig. Hej Alex, om du tittar på video. Han pratar på ryska och på katalanska och också på svenska och vi skriver alltid inte bara på ryska, inte bara på svenska, inte bara på katalanska, men allt. Okej. Det är jättekul, tycker jag. Och nu har du 2 vänner i Sverige, Laura. Kan jag säga. Super. Ja, men och det är härligt att bo i Sverige. Det är ju ganska många som flyttar hit och jag har märkt att 50% av de som lyssnar på Lätt Svenska med Oscar bor i Sverige. Det ser jag i statistiken liksom. Och just nu är det mörkt och kallt och vinter och sådär. Men det har en charm liksom. Och särskilt sommaren är ju otrolig faktiskt i Sverige. Och folk tar verkligen tillvara på den för den är så fleeting. Sådär. Jag älskar till exempel snö. Jag tänker att i Sverige det finns mycket snö. Ja, verkligen. Min bil idag när jag åkte hit till studion, min bil var helt liksom täckt av snö. Så det ser bara ut som en bilformad snowman liksom. Så man måste så här, ta bort allting och kanske skotta sig ur, alltså skotta, good luck finding a translation for skotta, but well, shovel your way out basically. Det är, för mig snö är jätteroligt för när jag var en barn, jag hade inte snö så ofta. Och här i Tyskland vi har också snö, inte så mycket som i Sverige, jag tänker mig. Men det är människor säger vi har snö nu. Jag tänker mig, det är roligt, vi har snö. Ja. Och jag är ganska van vid, jag är ganska van vid snö liksom. Så jag har inte den riktigt romantiska bilden av det liksom. Men vad härligt. Men ja, vi får se då. Om vi får en Laura i Sverige eller om du blir kvar i Tyskland. Jag vet inte, men jag tycker att det är troligt att bo i Tyskland. Jag har bott här 10 år och jag tänker mig det skulle bli bara intressant att bo till exempel i Sverige. Verkligen. Jag har också en dröm om att bo någon annanstans någon dag. Bo i Japan. Delar av året. Ja, visst. Delar av året. Sådär. Det skulle vara härligt. Om du vill resa i Japan det är viktigt att du pratar på japanska. För kanske du vet inte, men där folk pratar inte så mycket på engelska. Nej, jag vet. Och det vill jag ju inte heller. Och det är ju intressant förresten. För om man vill lära sig svenska i Sverige till exempel. Alla kommer prata engelska med dig för att vara artiga liksom. To be polite. Att man försöker att hjälpa dig genom att prata engelska så du ska slippa prata svenska. Man tänker att det är jobbigt, ansträngande för dig liksom. Det är samma sak i Tyskland, men jag vet hur jag kan, vad jag kan göra. I Tyskland, när jag var i Tyskland i början, kan jag säga at the beginning. Ja, i början. När personer har pratat med mig på engelska, jag pratar inte engelska, jag pratar bara spanska. Ja, okej. Men jag pratade engelska, men det är jag känner många människor som kan prata tyska inte så bra, och det är viktigt att du pratar even if you don't speak well. Ja,
verkligen. För ingen tycker att man gör bort sig, att man är pinsam, that it's embarrassing att göra något fel liksom. Så verkligen. Och det där har jag hört jättemycket, att det är svårt att lära sig språket när ingen vill prata språket med en liksom. Så att absolut. Och det problemet kommer jag ju inte ha i Japan då till exempel. För där förväntas man ju bara antingen kunna japanska eller liksom få visa med händerna, typ. Om man ska gå på en riktig restaurang eller så. Det finns ju liksom turistområden dit många turister åker, har jag förstått. Där man har lärt sig engelska och har personal som pratar engelska. Men det är ju inte kanske dit man framförallt vill åka. Man vill ju åka till liksom riktiga, genuina Japan och uppleva det. Super. Jag vill också, jag har en fråga också, för jag älskar att lyssna på din podcast. Jag vill veta att om du har plan för podcasten, och jag hoppas att det slutar inte. Ja, tack. Min framtidsplan för podcasten. Ja, men en plan, det är att jag skulle vilja skriva lätta historier på svenska. Nästan som lätta. Det kan vara historier för liksom vad som händer en vanlig dag. Det kan vara sagor. Det kan vara att jag summerar till exempel Lord of the Rings på svenska. Så där liksom. För jag älskar att använda rösten, och jag skulle vilja voice-acta lite mer i podcasten och sådär. Göra nästan som läsa in böcker liksom, spela in sådär. Fast copyrightmässigt så måste jag ju skriva då liksom. Jag måste hitta på enkla historier. Ja. Och en annan grej som jag blev inspirerad av dig faktiskt, det är ju typ det här formatet, att ha video. Och göra någonting mer av det. Super. Jag tänker jag kommer fråga dig mycket sen hur du jobbar med din YouTube-kanal och sådär. Du kan fråga mig. Det är en hobby. I'm also a beginner. Jag är också nybörjare. How can you say I'm also a beginner? Jag är också en nybörjare. Jag är också en nybörjare på YouTube. It's like, Men du kan fråga som du vill. För mig det är jätteintressant din podcast, för jag vet inte om du vet vad Asimil är. Det finns böcker, Asimil-böcker. Nej, det låter bekant, men du får gärna berätta. Det använder jag på svenska också. Det börjar så, det är jättelätt. Varje dialog är lite svårare. Och det är jättehjälpsam. Jag vet inte på svenska, men jag tänker att din podcast är också så. I början det var lätt, och nu det är också lätt, men varje dag du säger till exempel idag ska vi prata om bla bla. Du säger det inte så långsamt som... Exakt. Och det där tänker jag jättemycket på, vet du. Att jag är jättemedveten om det, liksom att i början, första avsnittet, då är det verkligen hej, välkommen. Idag, today. Alltså, och jag kan till och med säga varje nytt ord, inte varje nytt ord, men nästan på engelska också. Men det får man typ en gång. Sen räknar jag med i nästa avsnitt att nu har vi lärt oss det ordet. Så nu kan vi det liksom. Och sen sådana saker som jag upprepar. Hej och varmt välkommen ska du vara till lättsvenska. Så det kan jag dra på. Nu kan jag köra snabbt där liksom. För det kan vi redan. Hur mår du idag? Har du en bra dag? Alltså vi behöver inte hålla... Hur mår du idag? Vi behöver inte hålla på så länge liksom. Utan nu kan vi. Och att man försöker hitta, finns det nya sätt att säga hej? Ett avsnitt som kommer nästa vecka nu, då säger jag halloj. Som ett nytt sätt liksom att säga hej. Tjenixen. Det finns massa sätt att säga hej liksom. Så man kan försöka variera sig och
Massa sätt att fråga hur någon mår och sådär. Men att det ska bli lite svårare varje dag. Det är jättehjälpsamt. Det är samma sak med Asimil, men det är en bok. Ja, men du, vilka andra assets använder du liksom för att lära dig svenska, förutom lätt svenska med Oskar? Jag köpte mig boken Asimil på tyska. Jag speciellt köpte på tyska, för du har allt på svenska och på tyska. Och så kan jag se till exempel, förberedelsen. Jag kan tänka mig, det är jätteenkelt till exempel. Ja. Och jag köpte också boken som heter, det är också på tyska. Det är svenska, lära dig svenska på 4 veckor. Och det finns grammatik, inte bara grammatik, dialog, grammatik, ord. Och det hjälper mycket att lära dig the basics. Det är samma för mig med japanska. Alltså, jag gick igenom 2 böcker som heter Genki 1 och 2. Och det är supergrunden liksom. Men det gör att jag sen kan börja lyssna på poddar, på podcast och sånt, och ha med mig lite förståelse in. För mig det hjälper läsa, men det hjälper mer att lyssna på. Därför jag lyssnar på podcast, och också jag tittar på serien, och jag hittade också YouTube-kanal. Jag vet inte vad heter YouTube-kanal, men det finns massa saker på internet. Men jag kan inte titta på normal serie just nu. Jag måste lära mer, och kanske, jag vet inte, snart jag kan kanske titta på normal serie på svenska. Okej, men vad intressant, för då väntar ju du liksom med immersion kallas det väl liksom. Jag har inget bra ord för det på svenska. Men jag är också sådär, jag är lite kluven, torn in half där. För mig med japanskan, om jag ska titta på liksom filmer som jag inte förstår än. Och jag kanske förstår 30%. Men det är ändå en film jag väldigt gärna vill se. Sådär. Eller om jag ska ta innehåll som jag kanske inte lika gärna vill se, men det jag i alla fall förstår mer. Sådär. Det är alltid en balansgång det där. Men jag är glad jag har kommit till den nivån där jag kan titta på Studio Ghibli-filmer och sådär med japanska subtitles och ta mig igenom filmen. Liksom. Och det är ju det är ett skönt steg att ta det där när man kan börja konsumera media som man faktiskt vill se. Liksom. Eller till exempel, du pratade också på podcast om barnfilmer. Ja. Till exempel. Jag lyssnar på musik. Jag lyssnar på Lale. Ja, vad nice. Härligt. På svenska. Det är jätteroligt. Och det hjälper mycket också. Jag kan inte sjunga bra, men när jag hur kan jag säga, när jag är hemma and nobody's listening, jag kan sjunga, det hjälper. Ja. Verkligen. Men eller hur? Och vad härligt. Lale är ju kanon. Det är mina döttrars, jag har 2 döttrar som fyller 5 år nu i december. Det är deras favoritartist just nu liksom. Lale och John Mayer av jättekonstig anledning, men så är det. Wow. Du är också musiker. Du spelar instrumenter, du sjunger, och jag vill fråga dig om du använder musik om lära dig japanska. Ja, det gör jag. Verkligen. Det har jag märkt att jag egentligen är jag ganska långsam på att lära mig språk. Det har jag verkligen märkt. Jag är inte så bra på att lära mig ett språk liksom.
Men jag är duktig på att lära mig musik snabbt. Så här. Det är jag faktiskt. Lära mig spela olika instrument, lära mig nya låtar och sådär. Och det kan jag ju utnyttja. Det kan jag använda liksom för att lära mig japanska. Så absolut, jag lyssnar på japansk musik, och lyssnar man på en låt om och om igen, till slut så kan man ju the lyrics. Liksom. Till och med mina döttrar kan ju engelska lyrics lite grann, så här, det blir fel. Men då får man ju med sig väldigt mycket gratis. Oskar, berätta lite om din podcast. Ja, jag lär mig ju japanska med en podcast som heter Nihongo kon Teppei. Och det har visat sig funka väldigt bra för mig. Jag lever ett ganska upptaget liv, pretty busy life. Och då är det väldigt skönt att bara in med hörlurar och kunna göra andra saker. Köra bil eller gå och städa eller diska liksom. Och lyssna på någonting samtidigt. Funkar jättebra. Och så tittade jag lite. Jag jobbar ju med podcast. Det är ju det jag jobbar med varje dag liksom. Och ljudproduktion och sådär. Och så tittade jag runt. Finns det någon bra podcast för folk som vill lära sig svenska? Och det finns några stycken sådär. Men jag tyckte inte kanske att det fanns någon som kändes informell och avslappnad. Som jag hittade då i alla fall. Och så tänkte jag, det kanske är jag som ska göra den då. Och så testade jag. Ganska höga ambitioner. 5 avsnitt i veckan. Och jag började få ganska mycket lyssningar. Och många som skrev och tackade och tycker det känns jättekul liksom. Så jag har fortfarande inte tjänat en enda krona på podcasten. Men det gör liksom ingenting. Det känns bara otroligt kul att folk lyssnar och sådär. Det är jag jätteglad över. Och det är också liksom Sveriges Radio. Radion här i Sverige frågade. De kom hit till studion och gjorde en intervju med mig. För de hade en dag som handlade om integration. Integration into the society in Sweden. Ja. Och jag märker att det är ofta där man tänker liksom att det är det som det handlar om, det här med att lära sig ett nytt språk. Men det är ju inte bara det. Det är ju inte bara att folk... Är du med? Det är inte bara liksom... För det kan jag tycka, det blir sånt väldigt fokus ibland på refugees som kommer till Sverige och sådär. Medan om vi gör det här till en mer avslappnad grej, att lära sig ett språk, att det är någonting kul och det är någonting man kan göra oavsett. Det har varit liksom viktigt för mig då, som en sådär... Det är verkligen så. Det är jättekul. Och jag tycker om det, för det är inte på engelska. För jag hittade också till exempel YouTube-kanal på engelska och varje minut en ord på svenska. Men det hjälper inte. Men du pratar på svenska hela tiden och okej, det finns en ord du säger på engelska också. Men det hjälper mycket. Det är bra att det är på svenska bara. Ja, precis. Jag försöker... det heter comprehensible language input method. Eller någonting sånt. Jag försöker hålla mig lite till det. Men det gör ju också... Man skulle vilja ha video. Man har ju sett det här exemplet att säga en näsa, 2 ögon, 2 öron. Alltså man lär sig svårare liksom. Lite svårare när man bara har ljud. Men jag försöker att verkligen använda ord som liksom... Idag känns det lite tungt. Att man försöker visa med rösten. Eller idag mår jag jättebra. Alltså man kanske kan förstå bara av det liksom. Att hur man liksom lägger sig i. Det är så. Det är verkligen så. Super. Jag är jätteglad att du var här med mig. Det är supercool. För jag lyssnar på dig varje dag. Jag dricker på kaffe med mjölk och lyssnar på podcast. Och tänker mig, super. Ja, men jätteroligt Laura, och var superkul att få vara här. Okej, Oskar. Tack så mycket. Tusen tack Laura. Hej då. Ha det så bra. Ha det så bra. Hej då.